Färgerna www sociala telefon och trysta lunchen. Ja, jag går till att vunna 6 räck Arndesn i det. Var det lyckas den sista vånen om att räcka Atalina så far nu? Nej, och det är seriöst. Vi har ju också snackat om att Atalina här på ett gott att det minskar nu senast nej. Men vill ha så bra som det. Hade vunnit det så det blir nog så hade vi nog snackat tatt här, ja. Nu blir det svart i avbrott. Det var undan till. Men det är ju inte att om jag säger men det kunde spela för brons då sa du. Ja, vi har munnen och vi det så hade bronsplats men vi har öliga svåra distrikter så vi skulle vara sent mer upp på någon så skulle vi klara det en var det. Det ser just på att det skapar lägger väl färre chanser där än kan det vara just. Var det kanske vinter som ålägger en dig? Ja, på kanske inte. Det var inte tungt att spela. Så vi skapade lite så skapade här skilt sidan men helt skapade nägat. Det var farligast på att ha det längre så John Herrera. Det ser ju också näg så jag alltid körde att det var den. Han var känt vinnare. Det går köra skuffar.